Vad gör du? Sätt dig upp som en vanlig människa. Nej men gud. Alltså. Vad händer? Ja. Välkomna till en ny härlig video. Just nu sitter jag i min lägenhet som har äntligen fått belysning. Alltså ingen är lyckligare än jag. Jag har dock lite så här olika typer av belysning för att jag har köpt lite olika glödlampor. Sånt här lär man ju sig när man flyttar hemifrån. Så det ska jag fixa. Men som ni ser i captionen så kommer vi att ta oss, eller ni kommer att följa med på kryssning. På en kryssning, juhu! Det var ju nämligen så att jag och min familj åkte på kryssning i, vad var det? Typ 3 veckor sedan. Så det här kommer lite, det är en liten sen video. Jag ber om ursäkt för det, jag hoppas att ni tycker att den är bra ändå och kollar ändå. Jag kommer förklara allting i videon. Vi åker på världens största kryssning. Båten såg ut så här. Sinnessjukt stor. Det är en The Caribbean Cruiser där vi åkte i det karibiska havet. Gjorde stopp på Haiti, Mexiko och Jamaica. Vi var hela familjen, alltså mamma, mina bröder och min mormor och morfar. Kamerateamet följde med, så ni kommer få se det här i Wahlgrens värld också. På båten så var även Charlotte Perrelli, som var gift med min farbror, som nu är gift med en annan härlig man. Och hon har 3 söner, 2 av dem är mina kusiner. Så att de var vi där med också. Och hela hennes släkt. Och Magdalena Graf var där, hon kommer inte vara med i den här videon, men hon känner ju mamma och Charlotte väl. Så det var många som kände varandra på den här båten, vilket var jättekul. Vi var borta i en vecka på båten. Ni kommer få se allting i videon. Varför jag pratar så här är för att det blev lite konstigt klippt allting, så att jag förklarar allting i videon. Men vi har gjort roliga grejer, som att vi blev bjudna att äta middag med kaptenen på båten som var från Norge. Det såg ut så här. Så då var vi på båtens dyraste och finaste restaurang och åt 3-rätters middag. Högst upp på båten, jättefin utsikt. En väldigt rolig middag blev det. Ni vill ju såklart se en bild på alla vi som åkte på båten också. Och den kommer här. Det bästa som jag tyckte var med båten var självklart utsikten. Att vakna upp varje dag med fantastisk utsikt över det karibiska havet. Jag skulle väl klara mig om jag hoppade ner här. Ja, men båten skulle ju åka iväg. Ja, men jag skulle väl klara mig alltså. Jag tror att du skulle sugas ner. Hur vacker utsikt är det? Det är ju synd då. Alla vi har fått någon slags sån här, när det ser så vackert ut att man bara vill hoppa av, hoppa i vattnet och dyka i. Fattar ni om det här var som, vad heter det? Truman Show. Där borta var det en vägg. Ja, jäkla sjukt. Jäklar benen, jäklar. Men självklart så förstår vi att man inte kan hoppa i båten, för då kommer man ju inte på båten igen. Hoppa av båten. Då är det pretty dead. Det är ingen bra. Hör inte om man ramlar ner här. Jo, det är ju sånt suger från. Nej. Och solnedgångarna var de vackraste jag någonsin sett i hela mitt liv. Och här kan ni få se bilder på det. Första stoppet vi gjorde, det var att vi åkte till Haiti, aldrig varit där. Det var supervackert. Och det såg ut så här. Vi har anlänt till Haiti. Och vattnet är kristallblått. Så nu ska vi gå i land. Och göra massa härligheter. Det är supervarmt. Gillar du musiken, Benjamin? Har du en studsmatta på vattnet? Nu är vi på en... Den här kryssningen äger tydligen hela den här ön. Ja, så att det finns hur många
vattenrutschkanor, man kan åka lina, det finns jättemycket så här adventure stuff. Så nu har vi kommit till du är jätteglad. Nu har vi kommit till en strand där det finns lekpark ute på vattnet. Vi måste hitta, ser ni? Och får inte dra. Och där är båten. Var vi ligger. Och sen så har vi vattenrutschkana. Det var inte vattenrutschkana, det var en vanlig rutschkana. Nej, kanske var. Och familjen. Där är ju vattenrutschkana. Där är det familjen och kamerateamet som leker tillsammans. Vi har verkligen världens bästa kamera. Så ni kanske vill ha lite tydligare förklaring på vad vi gör här. Vi är alltså på en kryssning. Harmony of the Seas. Det här är världens största kryssning. Och det är en sån här lyxkryssning. Ni har ju sett hur båten ser ut. Den är gigantisk. Den är hur stor som helst. Just nu är det 6200 passagerare på båten. Och sen är det 2200 personer som jobbar på den här båten. Så det är extremt många människor. Och den är extremt stor. Det finns typ så här 13 restauranger, det finns Central Park, det finns vattenrutschkanor, det finns ett jättestort spa, det finns pooler, det finns golfbana och sen finns det även en, det finns sviter, vi bor inte en av dem, de är extremt dyra. Det finns en svit som kostar $40,000 för en vecka, alltså 360,000 kronor typ för en vecka. Helt sinnessjukt. Men en väldigt spektakulär båt med liksom Cartier, Bulgari butiker. De har inte snålat här helt enkelt. Och varför vi är här, det är inte bara för att spela in Wahlgrens värld, för att kamerateamet är med oss som ni kanske har sett, utan det är också för att mormor och morfar fyller 80 år. Och det här har varit mormors största dröm jättelänge, att åka på sån här kryssning. Så därför så ville mamma fixa det och bjuda dem på det. Så därför är vi här. Jag var faktiskt väldigt skeptisk till en början för att åka på sån här båt. Jag är ingen person som gillar kryssningar. Jag har aldrig gjort. Jag åkte med mamma ganska mycket på hennes här Finlands kryssningar, Silja Line grejer. För att hon har uppträtt på dem. Och för mig är det så här ångest att åka på såna kryssningar. Bara människor som är fulla. Och det är liksom så här trångt. Man får lite klaustrofobi. Och när jag kom hit första dagen, eller första två dagarna, så fick jag bara så här: shit, det är så mycket folk, jag får typ klaustrofobi. Det är extremt varmt, vi är ute i Karibien. Nu har vi precis stannat till på Haiti, nu ska vi till Jamaica och Mexiko. Så det var extremt fuktigt på hela båten, de här gick runt och bara liksom. Men faktiskt, ju mer jag är här och nu när jag har anlänt på första destinationen som är Haiti och jag får gå av båten och sola, så förstår jag, resan blir bara bättre och bättre för varje dag. Och igår var jag nere på spat och fick en massage. Det var typ den bästa massagen jag fått i hela mitt liv. Jättebra spa. Verkligen sinnessjukt stort. De har liksom frisörsalong, pedikyr och manikyr. Det finns ett gym, PT, de har allting här. Allt du kan tänka dig. Det här är typ en resa jag faktiskt skulle vilja göra med min kommande familj när jag får barn. För det här är extremt kul för barnen. Alltså det här är ju lite som en så här Sune sommarresa, fast lite lyxigare då. Så att jag är väldigt glatt överraskad. Jag kan rekommendera det. Men kolla vad fina mina väskor är. Nu har jag båda två. Och jag vill så gärna ha en i blått också. Men det kan jag inte ha. Nu har jag snart pratat i 5 minuter. Så nu stänger vi av. Det regnar just nu. Så att nu ska vi sätta oss och jobba. Så vi hade supermysigt på Haiti. Det var jättekul för Theo som fick leka på det där vattenlandet. Jag låg mest bara solade, chillade. Jag tyckte det var skönt att få komma i land. Teamet fick svalka av sig. De jobbar ju som idioter när de filmar oss. Alltså den här värmen också. Och så självklart så var vi ju tvungna, familjen och kamerateamet, att ta en liten turistbild. Och det såg ut så här. En av mina favoritplatser på båten som jag utnyttjade varje dag var deras spa. De hade ett helt spa-center, man kunde göra naglarna, man kunde göra fötterna, alltså pedikyr och manikyr, det fanns en hårvårdssalong, ett stort gym, man kunde göra tandblekning, man kunde göra olika så här, mindre typer av, så här, inte operationer men så här, injektioner och ta bort bristningar om man ville det och grejer. Och ett jättestort spa, faktiskt det bästa spa jag någonsin varit på, där jag unnade mig massage varje dag.
det såg ut så här. Nu ska jag och mamma gå på spa. Det här är min tredje massage i rad. Jag har tagit en massage om dagen och planerar att fortsätta så till så att vi åker hem. Hur känns det, mamma? Taggad? Alltså det här spat är helt fantastiskt på den här båten, måste jag säga. Det är verkligen det. Det finns allt. Och även fast de lurar på en produkt som de gjort med mig, så tror jag på de produkterna. Men de känns jättebra. Ja, jag tog... det är bra grejer. Ja, det är bra grejer, jag ska visa er sen. Titta, nu... där är den som jag letade efter. Ja, där är den. Där är den. Här är våran utsikt just nu. Så nu ska vi alltså ner. Mamma ska ta en vanlig svensk massage som jag har tagit 2 dagar av. Jag ska ta en sån här stenmassage med varma stenar. Det ska bli. Ta med flaskan, kan du fylla på. Har du mitt kort nu? Så precis massagen. Min massage. Jag är tydligen jättetorr enligt henne. Så att jag måste börja exfoliate och kräma in mig själv. Tydligen så har jag extremt torra händer, fötter och allmänt väldigt torr hud. Och jag bara, jag har haft massage 3 dagar i rad och blivit insmord. Ja, så det var den massagen. Väldigt skönt, men jag trodde inte att jag var så torr som jag var. Men nu ska jag visa er. Det här är liksom vår dagliga utsikt. Det är verkligen så himla vackert. Min massage var lika bra som den alltid har varit. Det är verkligen en super, super, super bra massage här med jättebra spa. Som även verkar ha ett samarbete med ett hudvårdsmärke. Luxury British Skincare brand, LMEs. De använder de här produkterna på en när man blir masserad och sen säljer de skiten ur dig med alla produkter. Att åh shit, jag har fått höra att du har så torr hud, du behöver den här skrubben. Gud, du har såna mörka ringar under ögonen. Du behöver den här this eye cream and this eye serum. Och idag fick jag höra att jag har så dålig blodcirkulation i mina ben för att jag är så spänd här uppe, så att jag är väldigt vattenfylld. Då ska jag tydligen ha en olja som gör att det försvinner och tydligen mycket celluliter på benen, vilket den här oljan tydligen ska ta bort. Jag har inga problem med celluliter för att det har alla, och det var inte så att hon bara, du har jättemycket celluliter på benen. Men om hon sa, om du vill ta bort dina celluliter ska den här oljan vara bra. Sen har jag även köpt lite annat, en ny hudvårdsrutin, och jag tänkte att det här kanske är kul för er att se. Så först var det då den här eye mask var det, tillsammans med ett eye serum. Bara de här gick på typ 1,5. Ja. Sen tyckte Bianca att hon behövde en instant refreshing gel, muscle receiving body gel for tired legs and muscle tension, cools, refreshes and reviews. Så att den här ska jag ha på mig för jag tycker den är jätte stel i nacken och har mycket knutar. Så att den här är jättebra. Så den här är även migrän. Och den här ska funka perfekt då att lägga på tinningen och massera in. Sen så köpte jag ju också den här oljan som hon pratade om, som man ska ha på kroppen, som då ska ta bort vattenfyllning och öka blodcirkulation och etc. Men så här ser den ut i alla fall. Den kan du ju bara ha i en månad, sen tar den slut. Den här, mina vänner, kostar 650 kronor. Så att självklart så skulle Bianca ha 2 för att man ser resultat efter 2 månader. Och det gick ju jag på då. Så 2 stycken. Ja, och sen så köpte jag ju då en borste som man tydligen ska ta innan man hoppar in i duschen. Ska man ta på hela kroppen. Den gör lite ont för att den är fett torr. Upp mot hjärtat och magen i cirkulationrörelser. Och när den här då
bli smutsig, så ska man ju också ha en liten spray för att rengöra den. Den kostar ju cirka 500 spänn och det tyckte Bianca verkligen var värt att lägga pengar på tydligen. Sen första dagen så var vi inne på deras lilla beauty shop. Då kände jag att jag ville testa på en ny ansiktsrutin. Och har hört så mycket om den här Estee Lauder Advanced Night Repair Serum. Och jag är ju ett riktigt fan av serum. Så jag tänkte, nej fan, nu ska jag köra. För att jag, den här återfuktar och den ska vara perfekt. Och den ska vara recovering, bla bla bla, hur mycket som helst. Så jag köpte den. Sen så har jag väldigt mörka ringar under ögonen och väldigt mycket puffiness som de kallar det. Så jag köpte även ett eye serum, night repair. Så nu har jag två eye serum och en ansiktsmask. Och sen så vill jag också ha en ny dag- och nattkräm. Och då är den här, jag har testat den nu och den är sinnessjuk. Alltså bara på faktiskt 3 eller 4 dagar så ser jag en otrolig skillnad på min hy med det här. Och det här är... från Estee Lauder också, Hydration Maximum Moisturizing Cream. Nu ser min hudvårdsrutin ut så här. Och sen ska jag ta den här eye mask och eye gel 3 gånger i veckan för att försöka få bort mina ringar under ögonen. Andra stoppet på denna resa var att vi åkte till Jamaica. Aldrig varit på Jamaica heller, så att det här var fantastiskt. Nu har vi kommit till Jamaica. Jag har inte gått av båten än för att jag har filmat synkar och så. Det ser inte riktigt ut som att det är någonting riktigt här. Om ni ser så ser det mest ut som att det är massa butiker bara. Nu är det inte så soligt, det har varit sinnessjukt med alltså stark sol. Så jag har legat och solat här på balkongen. Det måste ha varit i alla fall 40 grader. Ramt. För att det var så varmt. Tyvärr så filmade vi Valgrens värld hela förmiddagen på båten. Så att vi fick aldrig se Jamaica. För att vi hann knappt gå i land tyvärr. Men Charlotte och de var i land och de sa att det var som ett paradis. Att det är så synd att vi inte kunde gå i land. Men det skyller jag på Valgrens värld. Att vi var tvungna att göra synkar hela den dagen. Men tredje och sista stoppet var Mexiko! Mexico! Och ni kommer få se allting. För jag filmade det. För där fick vi nämligen gå i land. Vi tog taxi med Charlotte och hennes familj till en beach club. Ja, vad gjorde jag där? Där låg jag också med och solade. Jag och Benjamin somnade på solstolen. Vi åt lite mexikansk buffé och vi bara njöt av att ha... en helt ledig dag på stranden. Valgrens värld-teamet hade åkt hem. Tillbaka till Sweden. Vid det här laget. Så att nu chillade vi mest bara. Och ni kommer få se allting. Hur det lilla Mexiko såg ut nu. Vi befinner oss alltså i Mexiko, som ni antagligen förstår. Mexiko, nu blåser det så ni kanske inte hör mig. Nu i alla fall, det är eftermiddag nu, så nu ska vi tillbaka till båten. För att, ja, det är bara några dagar kvar, så sista dagarna spenderar vi på båten. Och nu har vi hittat en rosa vägg, så nu vill alla ta bilder här. Ja, jag vet, jag ska ta bild. Här är gänget. Man kan vara giftiga, så försiktigt. Mamma, ja? Vad tyckte du om Mexico? Jag loved it. Så himla härlig dag. Och vad tycker du om kryssningen so far? I love it. Ja, men så himla härligt att bara kunna liksom kliva i land så här i olika ställen för den här gången. Det är faktiskt väldigt trevligt. Här hittar vi hattar. Jag skulle faktiskt vilja ha en hatt. Oj, den var lite stor. Nej, det blir inget. Vad ser Adrian? Titta här. Är du söt, Adrian? Gosig. Nu ska vi ta bild till Benjamins Instagram. Ta bara någon nu.
Kom här. Har vi lite Instagram-bilder? Hur känns det? Om det blir förvirrande för er. Charlotte var gift med min farbror Nicola. De fick två barn, Angelo och Alessio. De skildes, hon är nu gift med Anders som hon har Adrian tillsammans med. Men om ni vill se hur Alessio och Angelo ser ut så ser de ut så här. Så det var en liten så här kusingruppbild. Och hela gänget som vi var har ni bild på här. Så nu har ni sett lite vad vi har stoppat med båten, vad vi har gjort lite på båten. Nu ska vi se allt som finns på båten, för det finns ju hur mycket som helst. Ett köpcentrum, det finns två musikaler, en isbana där de har isshow, det finns klättervägg, det finns vattenshow, pooler. Jag sa fel, 20 restauranger finns. Det finns som jag sagt spa, frisör, gym, basketplan, fotbollsplan, allting finns. Och det ska vi kolla lite på nu. Varsågoda! Så jag tänkte visa er nu en liten rundtur om hur det ser ut här på båten. Det finns ju hur mycket som helst här. Alltså sinnessjukt mycket. Så att nu kommer ni få en rundtur på vad som finns. Längst bak på båten så finns det massa platser. Och där är det en vattenshow varje dag. Kommer man lite längre ut så ser man också att det är en klättervägg. Där man kan klättra om man vill. Och högre upp där så är det en vattenrutschkana som man åker. Därifrån så kommer man ner dit. Avdelningen som heter Boardwalk, tror jag. Och där har de även ett ställe som heter Johnny Rocket som finns i USA, Amerika. Och det är en diner där man äter sjukt goda milkshakes, hamburgare, äppelpaj, klassiska sådana grejer. Och det var så goda hamburgare, verkligen. Och så här såg det ut när vi var där. Självklart var vi tvungna att beställa äppelpaj. Alla mode. Äppelpaj alla mode. Äppelpaj alla mode. Mode. De har ett hotdogställe. Gratis korv varje dag. Och även ett pizzaställe där man tog gratis pizza varje dag. Det var väldigt långa köer dit, kan jag lova. Gratis pizza. Hur mycket du vill. Uppe på däck 15, det finns 17 våningar, så har ni
vattenland och poolområdet. Mest för barnen. Här fortsätter attraktionerna, Shellkanor och allting. Och här nere ser ni då Central Park. Är en stor restaurang där det är lite finare mat och där är det även de stora sviterna. Nu ska vi alltså göra tandblekning. Helt plötsligt. För man kan ju göra allt på den här båten, så varför inte göra det här? Hallå, hallå. Sorry. You don't want to meet. Man får bättre ett bättre erbjudande om man gör två. Helt enkelt. Så här är då man kan välja om man vill bli så vit. Men jag var faktiskt redan så vit. Och jag har ändå aldrig gjort tandblekning, måste jag påpeka. Så det här är första gången. Ska vi se hur det blir. Så här inne så är ett stort gym. Med utsikt över the Caribbean Ocean. Så här kan man träna. Här är en liten danshall. Kan man yoga? Ja. Vad händer nu då, Bianca? Vad ska du få nu? Nu ska jag få min sista massage. Gud, så härligt. Femte massage. Hot stone massage, va? Nej, det är en Swedish massage. Aha, okej. Okay. Ses sen. Good luck. Enjoy. Sista dagen på båten. Vi, solen skiner äntligen. Jag har inte filmat så mycket när solen inte har skinit, men det har varit lite dåligt väder. Det har regnat vissa dagar. Men nu skiner solen på väg tillbaka till hamnen där vi ska kliva av båten. Och just därför så ligger vi ute på vår balkong med denna utsikt. Självklart har vi solskyddsfaktor nummer 30 på oss. Och så här är våran utsikt. Det här är faktiskt det bästa med hela kryssningen. Att vakna upp till den här utsikten varje dag. Så det var vår lilla resa på kryssningen. Jag kan faktiskt varmt rekommendera att åka på den här kryssningen om man är familj. För den passar ju verkligen för alla åldrar. Resan blev verkligen bättre för varje dag man var på båten. Sista dagen så stannade vi i Florida. Man går av och går på båten i Florida. I Fort Lauderdale. Och därifrån åkte vi in till någon så här hamn på stranden i Fort Lauderdale. Vårt flyg gick nämligen på kvällen, så att vi hade en hel dag. Så att vi åt lunch på Five Guys, hamburgare och pommes frites. Det var supergott. Sen åkte vi då till den här stranden, åt lite snacks där på en restaurang, chillade, solade. Theo och vi spelade fotboll på stranden. Jag shoppade lite nya solglasögon, ny baddräkt och lite nya kläder som jag kommer visa i en annan video. Som kommer vara typ så här mina nya inköp. Sen åt vi även middag där och på kvällen åkte vi hem. Och det här var verkligen en super, super mysig resa med hela familjen. Längtar tills nästa resa. Vi vet inte riktigt vart vi ska åka. Jag röstar på typ Bali eller Bora Bora. För vi har redan varit i Thailand och så. Om ni har några tips på vad man kan åka med hela familjen, alltså inklusive mormor och morfar, så hojta till. Hoppas ni tittat att den här videon var rolig, även fast den är lite sen. Jag vet att ni tycker om när man uppdaterar med videos liksom helst typ en vecka efter resan. Men jag vill ändå få visa det här för att det var en väldigt speciell resa. Glöm inte att prenumerera om ni inte har prenumererat. Kommentera gärna, fast på min blogg, för att det är lite svårt att läsa kommentarerna här på YouTube. Så kommentera gärna på min blogg om det är några andra önskemål ni har här till mina videos. Så ses vi i nästa video, hörni. Tack för att ni kollade. Puss, puss, puss.